Då ska vi se. Granbergsskolan, där går det 95 elever i sjuan, 103 elever i åttan och 115 elever i nian. Hur många procent går i nian? Och här ska vi ta då delen. Delat med det hela. Så jag tittar på hur många är det är som går i nian. Och de är 115 stycken. Hur många är de totalt som går på den här skolan? De är då 95 adderat med 103 adderat med 115 sådär. Och så tar vi och räknar ut det här, 115 och så tar jag 95 adderat med 103 adderat med 115 sådär, 313, 313. Så jag tar 115 delat med 313. Och då får jag ungefär då... Om vi ska titta i hela procent så ska jag ha två decimalers noggrannhet. Så sjuan avrundar den här sexan uppåt. Så det blir ungefär 0,37. Alltså 37 procent.